lite sjösten vi ska lägga på uppfarten här. Uteplatsen. Det var en gräsmatta med ett plank innan ju. Nu ska vi lägga markduk. Lägga plattor. Nu ska vi lägga sten. Här har vi plintarna och stenen. Stenen var vi i Bäckaskoget skaffade. Så det är runda stenar. Det blir nog fint. Lite blandade storlekar här. De är runda. Det blir lite som sjösten. Regina och barnen har kommit. Lein och sen sover. Den lilla snickan, hon börjar att tulta omkring som en liten gasell. Jaha, nu var det ju inte det, nej. Nu skulle vi krypa. Kan du fejta ner dig? Ja, upp och gå. Ja. Ta det siktigt. Jag tar det försiktigt. Ta det siktigt. Oj, det gick ju. Jag tar det siktigt. Nu ser på lillebror. Han ser det som en påse nötter här. Han kommer från dagis ju. Vi får nog ta ut han. Ja, vi får nog ta ut han för han ser det så. Snörmla. Upp. Det går inte. Det går inte. Ja, sen håller vi på här med, har gjort vi. Här har inte varit någonting, här låg ju plattor. Här, hela vägen. Men de grävde ju upp, satte kantstenen och sen la vi en uppfart här till gräsmattan. Och sen har vi köpt dessa uppe i Östra Sönaslö. Ja, det vi. Och här har jag skogat i det hålet där. Träd. Där borta grävde jag ner en häckaplantorna som jag tog där borta. Ja, voilà. Har vi kommit så här långt. Ja, voilà. Nu är det så gott som fullbordat så långt. Sen får man ju tycka vad man vill. Det är jättebra vänner. Fan, som du har svetet. Ja, det är så synd om mig, så nu ska jag jävla ha en bärsa.